välkomna komma in och sätta dig kom. Vi får börja synja tvärsanger, Arlen Levi och Henrik har börjat öppna. Och det är välkomna att läsa dig kom. Kristus min fasta grunder stande kläckte jag allt rundan mig själver så glädjes det ut att Jesus han mot allt
Han släpper aldrig mer att efter trygg vår. Han svojgår inte nu gera. Jag har vån och i stormen, ein fri, ein grejes fra, fettlig og i fått meg. Du må styrke og i der, ja du må bygda Jesus. Han slipper aldri mer, til at der tog trygg vår. Han svojgår ikke nu gera. Han svojgår ikke nu. Nei, han svojgår ikke nu. Kristus må i fasta grunden. Stande klätt ja, och man trundan om mig själv. Så glädjes det ut att Jesus han mot David. Han släpper alltid mer, allt det alltid trygg vår. Han svojgår inte nu, han gera. Han svojgår inte nu, han svojgår inte nu. Kom hus mot hver bygd av det. Tryggår tja der du til nærkjane. Kom hus mot hver bygd av det. Tryggår tja der du til nærkjane. Og vinduren kom hus mot hver bygd av det. Tryggår tja der du til nærkjane. Du til nærkjane. Jeg stander fast av det. Du lyser mer av det. Du hus mot bygd av det. Kristus må i fasta grunden. Jeg stander fast ja, og man undan om meg selv. Så gledes det ut at Jesus han mot David. Han slipper aldri mer, at det alltid trygg vår. Han svojgår ikke nu gera. Han svojgår ikke nu, han svojgår ikke nu, han gera.
Så. Slik at henne så da. 1, 2, ja, yes, super. Velkommen til etter. Sett lødende støvnene. Ja, cool. Så, som sagt, bønnerrommet til en åbe. Ta for åbe resten av kvälten någon, så hvis på något tidspunkt føler jeg som at til en sång til at vest. Bara bya at bli uppbyggt, eller ja, så er det bare for inn her. Det fantastiskt att liksom att göra det, och hvis du føler noen hjertabänkan eller kurst, bra till första gången. Och English translation is still available in the hallway. There are headsets available at the table outside. Og ja, cool. Så if I really go, let's learn how to center our bia. Karrimas fire, ja, tasha för att den här för komma samman och ja, lovprisa här. Synja namn det största och ja, och bra. Men dock är till här och till störlägga. Men dock är Jesus där. Där är framöver och ja, jag vet bra om att de vi och nu. Nu sa det att vi skulle igång att de ja, vi herra och Anne som nu skulle ha vittspår här att de lägger år i Montarra och ja, vi döspar om att de singa Los Angeles med förra kväll här och Asne, ja, vi Los Angeles och Asne här som skulle synja då Rejen och som färdare och ja, vi bra om att tomorrow vi kväll vi dom att signa kväll vi är till namn, amen. Cool. Ja, så är det som jag låtsang, men boja Arnta. Jag vet inte att det är ett så vid psyk som inte bara att göra, men ja, prank calls, det är det som du. Okej, så igår så ja, så är det tid som blir offrande, men så ringde vi så till två personer sen och så ja, så fick vi så reaktioner så dem och jag vet inte vad jag ska säga om det. Vet vi, det gör upp för nu. Ja, så Hallo. Hallo. Ja, det var je. Hej, det är mig. Det är mig Esson. Ha? För det är mig. Det är mig Rasmussen. Ja, det är mig Rasmussen, ja. Vad säger han? Vad är det? Ja, det kommer här. Nilsen. Nej. Kommer här. Nilsen. Nej. Alltså, är du riktigt, alltså influencer, du visste väl det, eller? Kanske det, ja. Kanske går det riktigt med? Nej, jag tror inte det med. Det är ju... Jag var då har slöj. Du ringde när vi på mig. Alltså, jag heter mamma ringde till mamma kan man ja. Okej, så det jag tar väl löj. Ja, men ja, lycka mycket. Jag så säger det. Absolut. Ja. Du, vad är det? Att Joel? Joel? Ja. För Joel? Joel. Med det? Ja. Nej, det är sjukt inte så. Vi är det som var.
Alltså jag körde telefonnummer av Sona. Kom och andra Nomi Johanna Ester och kurs. Kan från telefonbrygga då. Hur blir det där? Jag ska göra det. Jag inte säga. Bro, hur säger du inte Janne? Du ringde och du säger inte. Nej, du ringde och säger hej. Har du bara Du trippar. Du ringde. George ringde. Är bild på nu och han ringde mig då. Ja, då säger jag ja. Nej, det är cap. Ja, okej, all right. Du ringde till mig. Och så säger du inte pocket dial. Kan säger du? Nej, bye. Greta? Stina? Ha? Kristina? Tilas? Kristina? Är vi Erik? Nej. Greta? Kristina? Ja, det. Hej, Helena. Helena, va? Hallå. Hallå, hej. Hej, Greta. Helena. Helena? Greta. Jag heter Philip. Philip kvar. Kjellstein. Ja. Du har ringt. Eller du ringde. Här vet jag. Ja, du ringde akkurat nu. Ha? Nå, jeg vet ikke hvor, men du ringte akkurat nu. Men jeg skulle ikke det. Okay. Og da vil just, jeg vet. Ja, Wow. Ja. Well done. Ja, orsaka tid. Wow. 1, 2, 3, ja. Wow. Well done, Hildur. Ja, takk for. Ja. Så nu får jag syns jag sin samman Arin Herre och Anna kom upp av vittnesbord. Så det gör så väl. Tid välkomna resa till upp. Vars du listor högt Hikin heilaje Goda tronone Skapa nervösje bottir se Heinglar ner heira te Du heila Du heila Du heila kom
Så är vi kvar av hela för Västerbrand som gör ett ensam katrat. Min söte god, frälsare käre, vissan er mun. En tøy nån til leier med, ha tøy nån ved Einliga röd, tøy
Just vel tilbake. Ja, god kvalitet. Det er veldig kvalt. Og har sen så just snack, stort litt. Jeg vet, som sagt, herre, hjertelig vel. Jeg er 21 år, begge i Fuglafrø, og gjennom i Silva i Fuglafrø. Jeg ble spurt om jeg har vitt spurt til Sauna. Stort nok, faktisk, så har jeg begynner bøn til god, for ikke lenger tog siden, at om han ikke til, at han så skulle bruke meg en morgen. Til sin ære og til sin tjeneste. Og selv om jeg ganske ikke føler den beste egnet stedet her, så vil vi hånda lojen. Så ja, god til instrumentet er svært på noen vi sorgen for. Jeg husker også at dette er evne til så stevne er vel valgt faktisk, husker jeg. Og et evne som er ordentlig, så ligger mer nær hjertet til at det er livende trygg. Og jeg tenker for alt trygg som ikke bare er øyde til noe som vi velger vilja. Men jeg husker at for jeg ber ut ved tydningen av først, så ønsker god å komme og kjenne til å være frelset til en som ikke enn er frelster. Det er min bønn, aller først og fremst til kveld, at du skal takke med det gode og trygg for hånden. Og hever du tro, så hever du åpnet til bostad i himmelen, som Samuel Øster inn i fyrløtten. Og til resten grunnen til at vi har stevner og påskamøter og alle disse ungdomsmenn som er også, som jeg kommer til at vi kommer sammen om bådskapen om Jesus, og ikke bare samfunnet og drekkamålet, men til nemlig glede bådskapen om Jesus. Og jeg vil som min vitsbord kan være grøyer og en etjan til tikkene til å takke med Jesus. Men ja, for at fortelle til kontent, så er vi frelstor. Når Paulus kom inn og at at vi er bjerget og et annet år for frelstor. Vi er bjerget fra evig fortapelse og til evig lov sammen med Jesus, og til best av nøygods. Og til han nevnte når Paulus dette verset, og som ofte er nevnt til vittnesbyrdet, det stender i Jesus 2, vers 8-9. Det er til å kunne kjenne til. Men her stender til å nøye er til frelst vid trygg, og det er ikke at jeg kan sjølve. Det er gav av gods, ikke av verskene, for at ånden skal røse seg. Og hvert er det to som er i kveld kunne røse seg nøkron, men det er at det er nøye gods som har gjort alt. Og nøye til noe som vi tar å finne, men ikke av oppebåret. Og jeg halte at det er så størst av vita, at jeg slipper han til Jesus. Da er det så. Han er for livet her. Og til at livet er også stort, er morska. Det er jo også jeg finner meg også en mer om etter hva vi bruker akkurat 2 årsko på. Og også synes det som evne legger opp til. Og jeg husker også få tikkene også om det. Hva er det som tid bruker at jeg 2 årsko på? Jeg synes ikke godt det at 2 er morska, og vi tar alt som det er gjerne og færre til. Og myknar er jo fotbokker her som ofte blir sagt, og det er også ikke mer, og det er også som er medspillere som for åkken at bruke togene og på annet enn kvart ganske ofte gjørst på med annet god. Det er som fytler, og vi tar et eller annet sida at vi tar ikke gå tog at lese, bia, og at vi er tjeneste for han. Det er spett, ganske, at sida så, men kanskje er det ganske også en likt, faktisk, heller enn sannleggen til flest åkken. Vi tar sånn disse togene til at tjene god.
og jeg sier at det er først og fremst til min sjål av nøsten. God institusjon til at vi skal bruke akkurat tog på han, og at vi lever akkurat lov til hans ære, og at vi setter tog av til et land at lese, bya, og at vi er uttjeneste for goden. Og at vi er, så halte jeg til sammen kom vel inn av det før løftet, nemlig så virkelig at trygg som ikke bare øyde, at vi virkelig vilja det. Og en sanger hadde jeg sin side over hørt, han sier, det er sangeren som øyder, jeg ønsker tjene Jesus, ofte er sunnsjans vekta, til som har vært her. Jeg ønsker at tjene Jesus som vi har endefødt. Hans kærlighet har hittet opp mot hjertet som fyrafløtt. Mina tog og mina gaver, og jeg spytler vil som over, jeg vil færre her han sender meg. Til en vite jeg vil være, som kan ljøs til åndebære, og kan bøyne til og frelse ved. Akkurat når jeg ble frelster, det minnes jeg faktisk ikke. Jeg er en av Taimon, som har haft han fremme til at ha foreldre og en bortja og familie rundt om meg som er frelst og bare mulige og hver måte ha vittnet for meg om god. Så det er en naturlig pastor for meg at Jesus er vi i gjerne og at rettvis, vi vet ikke vi at hun skulle ha møter og vi er ikke for å svepte og det er alvorlig glede for det, men det er jo ikke om jeg selv er frelster. Tryggven av god er sånn personlig og en avgjør som to og jeg selv må takke og ikke bare døgn eller mamma døgn eller hva det skulle være, men til to. Du må takke avgjørende at trygg av god. Som sagt, så var det ikke akkurat nær jeg ble frelster, men jeg minnes at jeg var 12 år den svepte, da fikk jeg frels og vissna, jeg er 11 år gammel taserska. Jeg fikk stedfest til at jeg slipper hjem til himmels, at han har min jørska deia. Og det har faktisk vært en latter for meg. Jeg vet ikke om det er som en kjensla for, jeg var følt en latter. Det er en god kjensla, og det var akkurat som det som jeg følte. Det var ganske ikke så veldig jeg passer til meg, jeg kjente, som sagt, jeg har hørt om god og alt mitt liv. Men vi låser det verset som stender i Rombrand kapittel 8, vers 9. Her stender, «Tog om til vi munnen og gjort Jesus som Herre, og trost du hjertet noen, at god trost han oppfor en deg, så skal du være frelst. Det var sånn så at jeg kunne sette et, jeg ikke må si så, men jeg kunne sette et kjekk ved det verset, og sier da, ja, jeg gjorde Jesus som Herre, og ja, et sykve og hjertet at god rørste han fra en deg. Så det bare virkelig etter som sier at så skal du være frelst. Og det var en god kjensla. Jeg minns hvor glad vi var, og jeg kunne nesten si at ja, Jesus er min frelsere til at jeg trygg ved hånden. Nå tar jeg også synder om etter etterfølgende, og jeg tar jeg synder 4 ganger til disse stevnene. Så sørger jeg taler av levende svepta som en endebryan av min andre løyve, og en tjeneste for goden. Selv om jeg halte at jeg kanskje ikke lykke av skilt for at det andre løyve innebærer som et eller annet gammel, men så visste jeg at jeg er ofte god. Jeg finner ikke tannfrien. Og ja, kanskje fra til levende, ta be jeg takke ganske til løyve. Jeg synder meg seriøst. Og jeg husker at jeg synder av min løyve som Jesus for tikkene, eller rett og sagt, ganske omkring tøtninger virkelig hendinger som går til lagt med og kjøkken. Og jeg kan be det at hvert år etter at disse levende, så ber jeg at gengen til å være. Og det hadde jeg vært for meg selv, men bønene det var snitt godt, og en sikning. Jeg gikk til et ungdomsmøte i Silva, som vi kallar for O-alfa. Det er fra 15 til vi kjente flokk. Jeg var ferdig i 8. flokk, men før jeg lukket alt til etter som var det O-alfa. Jeg var med igjen, og jeg skjølte om jeg ikke alt år så førre. Og til det første møtet som var et sommerferie, da ble jeg presset over av en vimmann til meg. Jeg spiller en sang som vi ofte platt å synge til etter O-alfa. Og jeg visste at jeg tog å spille en sang, og så røpte jeg opp at her du spiller en sang, og det enda jeg så tog at jeg før, jeg prøver,
Det var som, det var en syndere början och på andra tjänsten som vi att vi är vid till Alfa och har varit här intill nu. Satten tar jag om 14 till 15 år jag gammal, ta valde jag för oss vekta som hjälper dig först för som hjälper folk. Det var så vi bara med dem. Och jag minns också att dessa levande ta blev sporter om jag spelade sin klaver och om jag har spelat till EIA i ungdomsmötena. Faktiskt har jag inte varit i närheten då. Och Sverige har faktiskt helt på spårningen om att säga ja till att spela. Men också väckna var kortare en lista och att vi här bara var sin press över till det. Så jag också att nu måste vi lugga färra för jag vet inte vad det är. Jag var så tvärför och jag mötte ta på er så spela och det var sen som jag är glad för att kunna vara vi och på tandmaten. En siktning för mig, Charles och vänner, det var för god och honor. Men så att när det så blev till morgon fyrskipan och söndagsskola och så att när och innan i samkomna. Men det som jag vill är så till att det är god som löjer oss. Jöknen och alla liv. Det är god som tar sig av oss och det är han som löjer oss. Men vi må vara löjen. Och jag också vet att det är även det gav mening till att det att godsvikt eller möjligheter som vi har för att kunna tjäna god och till näka möjligheter, hvis det är också omta. Ganska omkring att jag kan känna till detta, men jag vet att näka in här till att känna till detta. Och god institution är att vi skulle komma honom närre och till oss inte som alltid ligger under vis ner att tycka som inte bäst ut att vi välja att fylja honom, tjäna honom och att åka lov kan vara ett vitspår för ånder. Det handlar inte om åkken, det handlar om Jesus själv. Og det var sin sin jag tog i kyrkskväldet till vi att hur vi kunde tjäna. Snäcka matar jag vet att flyga in här kunde visa tecknen som har AHA och imiskar tjänster som gör och det tar vi av ötlen. Men själv det kan vara sin harsel till att det är tog kravjante och att lösa Jesus är inte bara att läsa rätt men det är en att Louis som Germaning. Det Germaning kan göra det. Att han honom. Och jag kommer sen till att här kyrkskvältet om man ska kunna bränna ut vi först. Och han nämnde inte att det vända sig till god och bli han hjälpa sig. Jag kan också sätta det upp så lös att God har gjort allt för mig och jag menar väl allt. Han är sänt sin son att döda för oss och bara vi att trycka så har det alltså sen honom. Han har gjort allt för mig. För sig är så inte kunna ge honom mot liv till hans herre. Vi tar avmarska tog som vi nämnde Janne. Livet till avmarska och till vidare ganska medelalderen han är mycket fors. Och som sagt så är jag inte och synd jag tanke att jag långt att leva av en fjärring av min liv. Det är snäckt tog efter. Det var det inte. Jag var nu omkring hon ganska finna också år. Eller också också. Inte jag vill att henne gode. Eller är vi bara här till att det är högligt. Det är mer allvarligt, men först och främst så inte jag att till sitter i kväll, att du har tid till avgör att trycka han. Som han nämnde oss Janne, och hon gröt en till att här vi tro av Jesus, så har vi ett finchen. Att jag vill lösa med honom, og vi får ikke for tapping. Takk for. Hej. Jag är glad för att kunna vara här i mitt liknande kväll. Ja, jag heter Anna Wank, som sagt, och jag är 60 år gammal. Ja, jag gör lika allt. Klart mig här så att ge mig fyllt jag vet som jag har skrivit så är jag inte färre av vännen och håller mig till det som jag ska säga. Så ja, jag är glad för att stanna här och finns möjligheten att vittna för tiken om min herre frälsare. Jag fortäller för tiken om min bästa vän
faktisk aller bästa vin. Och hur jag mötte honom och hur han har brott mot liv till det bättre. Ikke bare til det bedre at det er nok et fadet ord å bruke, men mer til at jeg er noe baden hansere, og at jeg finner lod i hele lege hansere. Da jeg var 15 år gammel, da tok jeg de aller beste avgjørende i nærmere kom til å ha tidse. Og det var dette, at takke Jesus for alt han gjør for meg, som han nesten nevnt så går frem undan, først og fremst krossverset, at han døde for min skuld. Og da tok jeg avgjørende at velge livet sammen med honom, og lette meg mynda, eller at han skulle mynda mitt liv. Jesus er min aller beste viner, min feir og min rådgjøve. Salmer 8 sier, Herren er styrke min, og han lyder hjertet mitt, og er ved hjelpen. Du gledes hjertet mitt, og jeg skal pryse honom ved sønge min. Jeg fylles ved Jesus er gledesfullt og meningsfullt liv. Til for jeg spåler at til, da jeg var 15 år, da fikk jeg virkelig enig og fyrir hvordan stor og god er, og hvordan lydelig jeg er. Og til at jeg var forstendig fortapt om mine synd, og at min eneste mulighet for å få rensen av mitt liv, og få fri i svalene, var å kaste alt mitt liv i Jesu hender, og be han takke iver og hjelpe meg. Til om jeg ikke er tids til avgjørende å ta, så er jeg en ikke mot fortapelse, her som Jesus ikke ønsker at nærkere og skal enda. Til sannheten er han som går hårdt så godt i Jari i dag, at og ødler syndere, vi tør bare vende vid til Jesus. Og ødler har gjort henne overrett, og vente henne bort for henne, at han er alt han gjør det og skapte, han gjør det i hjørnet, først alt var perfekt. Men nu er alt forfattelig til syndene kommet i heimene. Men det som jeg alltid er så fantastisk, det er at Jesus, han kommer og gjør alt nytt etter. Alt for å bli nytt etter. Alt for å bli så som han innsitter fra begynnelsen av. Prøv å lykke hos om det, grunnlig greier. Han ønsker enda noe til åkken. Altså bryr av nødgen at vi åkken. Og dette er det som jeg skilte, og jeg bare rønner skilje mer og mer. Og jeg halte bare være så fantastisk at han gav meg nødgen mulighet til å være forfattelen, men han gjør det nødgen ved akkurat som Rikven kom ned etter, og kunne gange rom til han etter. Og til at jeg vet nå hva jeg er skapt til og atla til. Og dette er så han galt at jobben øtlån, bare må ikke vilja ta imot i hans her gave, til han er djuken en fri han vilja. Han ønsker et rent og ekta hjärsta fylte honom. Så lykker noen vers i samband til dette som jeg har sagt, i 1. Timotheus, i 1. Timotheus 1:15 stender, det er troverst år og til fullnær verst av å fakna av Kristus Jesus kom i heimen av frelsa syndere. Og så setter han Petrus brev, kapittel 3-9, sier, Herren er ikke seinfører ved lyften om, ta at som vi haldet av å være seinfører. Når han er langmåger for det tikkere skuld, til han vil ikke at nækker skal fortapes, men at ødt skulle komme til omvending. Og dette vet han langt med onker skiler bare lukka si at han menes bare ved at han stretcher tøyene ut for menneskeattene. Til Jesus kommer etter enn det. Og så i samband vi tar jeg fortalt om etter vi enda nødjanne, jeg har løyvet tager, her var tidlig mot Jesus, så halte det stendet så godt, og i Efesus, kapittel 4, vers 21-26, hvis du ikke sitter ned, vers vi skal få med briller, så satt som tid, det var hørst om han, og er opplært i honom, så det som sannleggen er i Jesu, at tid vi vidtjent i etbord tykkere avur, skulle lege avhitt gamla mennesker, så vi spilt vid dara anda listum. Enten nødjast i anda sinnestykkere, og leta til ui hitt nødja mennesker, som er skapt etter gode, rettvis og heilalega sannleggans. Wow. Det var så størst. Så Sverige på alla sina spurningar finner du sig Jesus via tåsa vid han og lesa hans ord, altså biblerna. Till det kan jag välja vittna för tykon att Jesus och Sverige på kvätus så styrus vi och vad du huxar om. Han ger det inte alltid det som du inser, men så följande förstår Jesus först och främst, men han vet vad det är bäst för ögon. Så man ska bara ståla på han. Och Jesus har hjälpt mig ögonen, allt jag vill ögonen. Så det är inte alltid vi nämnt, och det var inte att och öll här var okra
så vi fortelle om hva det går i djøknen og hva det også eisen kommer fra djøknen. Men han beint her ved mine liv, og han hjelper meg sti for sti. Det Jesus har ikke lov å som har vent vidt til han, at det alltid får være lett. Men til tog at dere enn i seg sintefulle verene, som har vent bedre til god, kærleikan sjølvan. Jeg bør ligge her. Men han har lov å kunne være vi og alle dier, og han er jo sikker over heimen alt til ånda. Josva eit lutje sier, her vi ikke sagt vi til at du skal være horester og stersker, ikke missa måte og ikke riast. Til Herren godtun er vit her, og i ødlom som du først underreagerer. Og Johannes 16 sier eisene, vers 33, hette har vi tala til tikkara, for at tid skulle hava fri i mer. Og i heimen hava ditt trångt, men vi er horester, er av sikra i heimen. Altså, jeg har bare hatt det så trygt og så fantastisk. Jeg bruker ordet fantastisk til at det er, jeg vet ikke hva ord jeg skal bruke som bedre enn det. At skaparen, frelsaren, kongeren over alle konger, alfa og omega, jeg kunne ikke vi er, at han er alltid vi med, og han styrker meg kvann i vi eneste dag. Jesus betyr virkelig alt for meg. Jeg elsker han. Jeg ønsker at lære mer og mer om han, og vite hva jeg gjør atle til, og åker som har vent egen av han, og bara så att han var vis och kom för framman och jag tar igen det jag kommer till han. Till mig inte hej haft Jesus så hej vi totalt lost. Jag är bara leva för mitt egna, alltså min egna stoltläge som jag ända för till kvärt. Eina smyskor och tomläge vi ångar i mening i livet. Det är röjn jag säger ständigt så gott i åratöknen 4, 18, vers 19. Men gøtan i henne rettvise ganga lik skuinande jose som vil bjærstere og bjærstere inntil hataver er. Veveren i henne godlese ganga som bøla myrskur. De vet ikke hva de færre dette om. Og jeg halte dette verset honker så vel sammen ved Johannes 8:12. Så får jeg finne det her frem her. Her Jesus sier sjølver, er jós heimsins, tannu fylgje mer, skal ikke gange i myskre, men her var ljós livsins. Men nu må jeg forenda min vittnesbord. Jeg kan snakke øyelig lunch om Jesus. Jeg elsker at hos om han. Men om du sitter her i kveld, og du ikke har tid til en avgjør, om å følge Jesus, vil jeg oppmuntre deg til å ta avgjøren i kveld. Jeg så heter øyelig området. Det snurrer ikke faktisk om det i liv. Jeg sier det er kanskje øyelig oppopulært å snakke om det, som come on, kom kjære, cool, come on. Men altså, hvis du velger husker om det, du skal dødja en det. Jeg røyner ikke være det på det, men sånn er det bare. Jesus skapte oss til noe helt fantastisk. Fær her, vend inn i han. Jeg helt av sanger som noe som Johannes sier det så godt. God skaper mer et hjerte rent i det. Ender nødja til sval og sinnele. Så let Jesus komme og brøyda til sval og til sinnele. For til sjølvan først, så også som du kan breia det ut til et line. Og så lade jeg meg reisende i hjertet at sier hette vi vidjande åker som har tidlig mot Jesus, og hette noe som jeg avholdende sier vi med sjølvan nesten i røyne minna med sjølvan at her som skattetøyen man kan si hjertet, her vil hjertet vi, Matteus 6:21. Og i verset 24, jeg lyser det langt fremme, her kjenner reisende, «Ongen kan tjene tveimen herren, til annan først heter han annan, og elskar annan, etla heldre han sitt til annan, og vanvirer annan. Tid kunne ikke tjene gode og mammon. Mammon menes bare vi heimen og alt det som han er å bjåa, og ikke det som god er å bjåa. Og der heter vi at lære fra gode, og lete han mynte åkken, kvønte at åkken kunne komme og få samme sinnele som han og søke i forresten. Men det menes bare vi at også blir lykke som han og få samme sinnele. Så at vi er tryggvante menes ikke vi at nu har vi bare finnet en billett til himmels og til det. Jeg har alltid at stevnen, eller hva sier man, evne for stevnene, livende trygg sier det så godt eisende. Til livende trygg, va?
Og så vil jeg bare enda ved Jesus sier resten sjover, jeg veveren, sannleggen og løyve. Ånden kommer til ferien utan vi mer. Så om man fylkes ved Jesus, leser hans ord og sutter alt det som han har rettet til åken her. Det kan bare vittne at det helt fantastisk og helt utrolig spennende. Hvor tror jeg at jeg vet hvor jeg er, og jeg håper at du eisen vet hvor du er. Tror jeg at det bare at eneste veven Jesus. Ventun han. Og jeg skal love det for at to be mind-blown. Eller hva man sier. Ja. Please, vent han. Amen. Yes, takk for det, Herre og Anna. Jeg kan bare legge minne dere av bønner om mer enn åpe, og her folk som til morgen vil ta seg ved dere, eller bya for dere, eller om de bare har råd til at bya selv, eller reflektere, så gjerne tenke høyde til det. Vi får synge en sang, og vi får høre sang fra den første, og det er velkommen å reise dere. Jesus, at du
Gjør så vel. Hej, hej. Tack. Ja, hej. Jep, ska vi börja? Lyssnar om andra er. Varsågod. Estringar. Estringar har 8 mikrofoner och allt möjligt vatt. Sorry, Golf. Detta är station X. Det var bra så. Ja. Ja, vi skulle så synja för ikon och jag kan säga bara rönna att ståla i center. Klart kom på plats. Ja, det finns sankren. För sin driver i sort country. Så hoppas vi vad det. Just weird för det på kramata. Jag vet inte, man ska snacka country bara så men ja. Vi ska ta bli klaxvegas. Nej, nämligen akkurat det. Jag är akkurat hinner i fjörd, det är en stor writing till Jim Korsen Townlock. Ja. Det är så en glädjesanger. Kusta att hava trygg som inte är beslöjta. Och ja. Jag vill uppfordra en kvarjon som startet höra om dessa glädjerna och om att känna hur stor nöjen är från Gode, hur stor kärleken är. Hvis du känner en långsel efter tog som är öliga negfäve fast om löve. Om man känner en långsel efter tog sort kvi finner i sig och låta jag kvi kännes i självs. Men det uppfordrar ungefär att lova Gode att viska löven till det kan. Lova hon att göra bröjtingar i löven till det. Alltså, ja, och i ödlån så där. Så du kommer att märka glädjerna. Det görs du. Och ja. Är du klar? Ikke en klar, okej. Han är good morning, Mercy. Det är fantastiskt att kunna vakna hver morgon och att tacka för en nutjande fyllt han av nej. Nutjande akkurat. Har vi inte så här? Ha? Vid det kvar det då. Är det Ren Jensen? Ja, nämligen akkurat. Jag är som Peter. Ja. Är jag Tofton. Nese, Torsa Nese. Ja, att har vilja. Eller värda vilja. Okay. Alltså Örsjönese. Ha? Är jag av Nese? Ordentligt? Du är som Peter. Ja, men är jag ordentligt av Nese? Ja. Ja, okej. Sorry, bro. Jag är faktiskt så ofta. Inte så. Nej. Ja. Ja. Är du nu klar? Cool. Bra. Ja. Texten är klar och sånt. Släppa till ösnät. Vet jag vi. Ja. Super. Och tack skulle lycka checka Instagram. Tack du klar. Typiskt. While I was sleeping, Lord, you were working on a mess I made like only I can do.
When I start thinking I'm so far from you, I wake up to hear you whisper that's not true. Good morning, mercy, you call me worthy. Feels like the sun shining on my face. Living's good this side of grace. I feel it working. Goodbye to the hurting. You woke me up, put me on my way. Hallelujah, it's a brand new day. Good morning, mercy. Trust and follow. I won't worry what tomorrow's gonna bring, 'cause you hold it all there in your hands. I'm lifting mine up now, 'cause it makes me sing. Good morning, mercy, you call me worthy. Feels like the sun shining on my face. Living's good this side of grace. I feel it working. Goodbye to the hurting. You woke me up, put me on my way. Hallelujah, it's a brand new day. Good morning, mercy. Glory. Glory, hallelujah, it's a brand new day. Starts all over when daylight breaks. Gives me a song and it makes me sing. Good morning. Yeah, glory, hallelujah, it's a brand new day. Starts all over when the daylight breaks. Giving me a song that makes me sing. Good morning. Mercy, you call me worthy. Feels like the sun shining on my face. Living's good, the side of grace. I feel it working. Goodbye to the hurting. You woke me up, put me on my way. Hallelujah, it's a brand new day. Good morning, mercy. Yeah, good morning, mercy. Good morning, mercy. Good morning, mercy. Ja. Hallå det. Nej, det var. Nej, vi där fyra gånger. Jag sa att bäst. Ja. Nästa så vi finns faktiskt till en ishing som är skriva Foich ordet längs sen när hon tror kost. 50 är lågt ordet längs sen. Nej, aren't det. Till en ishing till Ismar Johansson som halvan fullfinger och som har det dömeratt som så är lagt lät till. Sangen snurrar sig om rättvise. Det rättvise som vi som tryggvand öja söka. Och i orders 1 var vers 8 till 9 ständer lät upp munnen för en målläsa. För att få ödlon hjälpa som rätt. Ja, lät upp munnen. Döm rättvust och hjälp någon arma fatäcka att få rätt. Det är så viktigt att vi som kristen söker rättvise och röjna att göra det som är rätt. Och kanske ordentligt ofta att vi huxar det som är rätt, det som det som man fyller lån 100%. Det var det som fariséerna huxar. Det är ju inte sköft att fylla lån, men det som fariséerna gör det var att tar fyllt och lån ut och i äser så nek och tar miste på en. Ofta luttar ett trätt ösne. Och döme om man är för ta i
Jesus lär svanen gänga ut i en marsk och onkel lär svanen tacka koden för den marsken. Då säger jag det är lov arbeta sabbat. Det var sabbat att göra det. Och det är lov att sluta öks och så att göra sabbat. Och det som Jesus sa måtte mena då var att sabbaten var till för omskylda människorna är till för sabbaten, men sabbaten är till för människorna. Och att men att vi då att döma om vad är rätt och att göra det och det är inte benchen för det hur andra folk så jag kan hur de halta vid att det är vid kickside och vid halta och hetta men att vi är djurv och stanna upp för det som är rätt. Jesus säger också i fjällaprästen tycker vers 13 säger han tid är och salt i gärna men mister salt i kraftsöjna hur ska ta att vara salt det dår inte långt utan att kasta ut och tracka ner av människan. Hetta här läser vi ofta av också vid och salt är ett sort man krutrar vi ja. Och det är det men Jesus talar till alltså det är folkgrunden om i Galilea och tar en fishermen och de som inte var fishermen kände eller väl till kulturen alltså det här fiska och sort och här var salt brukt till att hålla fisken alltså så han är speciell och gammal och det är också några uppgåva att vi varvöjta gör visst frillt ösne men också att vi då att varvöjta görna så att allt annat ringt inte släpper in och dolkar och ja och att vi inte är benchen för det att kalla det som kolla görna ut eller så där man i höjmen alltså allt det alla hemliga rationella jag vet inte benchen för att stanna upp med det som är skrift och det som sker allt det fatäcko och armo men att vi är rätter män och kvinnor för god ja Kara slå och att han strången inte döma men glömma det som människor man söma att döma just att döma rätt om allt så putt Oj verur att vår slöjv och kvalt och krafter fralse utan rattar domar Anna bäst vörs här och skildblömmar och inte dömar bäst fatt och möst lukt värt och all gång fide nej på höst Ein är som säger dömen och inte skile för mig vår röja bjärga snabbt bile Men dölkor lägger on tjej läuit här Ta skottka prakt att snära vysum åren Så teja långur fyllja vysum spåren Her har tjej anna
utan fals och hit. Orma ytur devils krokodil. Tar och dölkar som möjda kan skilja. Oj, om män och mansvärs döma vilja. Men att till män tar men att vi fel. Tar nämna dig som du och sin som sin. Snära voice om norron så teg och I longer fylja vursdom spåron tjena utan fals och higl först orma devilst grog og gi. Og dølkar som ei næka skilja. Oi, og menn og mannsvers bøna vilja. Men atter menn tar nevna som sen. Tar och dölkar som ei näka skilja. Oj, om män och mansvärs döma vilja. Men jag till män tar denna vi fel. Tar nämna dig som dikt och sin som sin. Tack Anna rätt. Jag har något rätt. Har vi twittrat det? Östringar, ja. Vi ska sånga till er och sort. Nej då. Kör då. Ja. Ja. Har jag rätt? Det är en tre sånger utav Rolling eller Rollen, skilta, ranchke. Och snurrs om kvätt aktion kvätt kan vi kunna göra att för god ta vi vid för jag kan ringa tojer eller ta vi striast vi imenskon alltså ta I allt här så ta bildsna var så hoar eller så jag vet inte skjuta näka eller så att ta hästen ner öne god det är en god rund man ju han klättrar inte också, ta som kan lyda. Ja. Reiner öner. Present. Pura sant. Ja. Vi kör då. Så vi rotlar han inte. True. Amen. Facts. No cap. No caps, man. Ja.
vi klar? Går vi ja. Turns on the roller coaster, too many spins on the carousel. I'm falling off, yeah, I'm hanging over. Anybody with a heart can tell. But like SOS, like 911, I can't save myself. But here you come, always ready and I don't know how. Always steady as the solid ground. I'm the rich, I've been rolling. All I got, I've been broken. You're the top at my lowest. You give me love and you pull me up from where I was. You're the peace that no one's stealing. Can't believe this good, good feeling. I'ma be okay and I know it, 'cause you're the rock and I've been rolling. Too many friends making promises that they never kept, and that's alright. You're my first call, no second guessing, 'cause you're picking up all day and night. You're the rock when I've been rolling. All I got when I've been broken. You're the top and my lowest. You give me love and you pull me up from where I was. You're the peace that no one's stealing. Can't believe this good, good feeling. I'ma be okay and I'm nowhere, 'cause you're the rock when I've been rolling. Rolling, rolling. You're the rock when I've been rolling. Rolling, rolling. You're the rock when I've been rolling. SOS, like 911, I've got nothing left. But here you come, always ready and I don't know how. Always steady as the solid ground. You're the rock when I've been rolling. All I got when I've been broken. You're the top and my lowest. You give me love and you pull me up from where I was. You're the peace that no one's stealing. Can't believe this good, good feeling. Believe it. I'ma be okay and I know it, 'cause you're the rock when I've been rolling. Rolling, rolling, rolling. You're the rock when I've been rolling. Rolling, rolling. You're the rock when I've been rolling. Rolling, rolling. You're the rock when I've been rolling. Rolling, rolling. You're the rock when I've been rolling. Ja, okay. Takk for dere. Yes, takk for tid, Atle. Vi kommer att synja tvär sanger och mötet kommer att ända. Till det välkomna resa dig.
Halker av. Allt efter allt, en sang
Vi blåe sol, nå
Takk og lykka. Nylig lysa av vissa. Han min glädje, sånger min hand. Mia min tunga röra sig kan. Även jag gode lova jag ska. Honom du sa Han min glädje, sånger min hand. Mia min tunga röra sig kan. Även jag gode lova jag ska. Honom du sa Her. Ja. Tusen takk for det. Herre og Anna Vitsbor. Tusen takk for som fader og Reien. For persontangen. Og tusen takk til låsangstømme. Ja. For så fann, ja, ekstremt god låsang. Altså, ja. Hvis vi minns skurren i øylen som er i kveld, så har jeg alltid sagt å si at vi da finner en forsmak på himmelrike. Altså, helt fantastisk å høre av Esbjørn Fotlandsel, du vet. Lovprisa. Ja. Cool. Vi fann en kunstgjør, men hva er det? Ja. Ja, Arne kommer til kunstgjør. Skal jeg spille en enda oppen. Kan jeg svære takk for kvalitet som så nå er kommet enda og ja det er ikke for alt det som kom fram og ja vil vi om at vi må ta til dere alt det som kom fram her og vi som trykker her at vi må ha akkurat ei og vente til og til alene og ja, bare la det til å være mye punkt i akkurat liv her som vi så ofte glemmer og ja og jeg vil bare be for at hvis det er noen her inne som sitter ved en Ivan kjensle her om til her og så bara och inte känner till her så bara be dig om att de må komma framför till kvällt här och kalla till her och ja att Thomas kom in till hjärtat här att de må ta emot det ja och så inte bara om att vi har följt oss med här att de må komma cykla hem att de möter här och jag har väl för samverden att han har att Toma är här i mitten och ja Toma signalöten att han har testat för allt det värsta som du görs för och här att värsta golgat här att du teach alla syndabirna att det här och jag visste inte att det här att ja, du är fra til det at domen fra åkken, og det er ikke noe som vi da oppgår her, det er noe som vi da finner fra det her, og takk for det her, takk for at det er for takken i avleggene, vi som velger at sikkert at det er at for at takken i avleggene, så takker jeg det inn, og takker jeg hånd til hånd inn, vi tar, og i himmelrydje, og takker inn i jås, og ikke mysker. Takk for det her, byd om at
ja, synger lødene framöver ut i navn. Amen. Cool. Og for at meg løsninger, så kommer vi til å si opp at her var et innslag om levner Nord-Grønlandet. Korrekt. Ja. Det er vel til å si. Hej. Ja. Det är folk. Jag ska så lysa levnar här norr. Jag hörde vi om levnar här Sore. Och ja, så är det kommer att huxa det borde vi så borde oss norr som levnar här norr till var fair. Så jag kommer att lysa till här. Ösnö och jag hörde vi nog snack om Gustav här i Grönland och tror jag det vi alltså det är nog Smischland och det har vi snack för eller som man. Ja, det är Mischland andra igen och ja, så levnar. Det lever i sommarferierna, det är nu i sommar. Ja, den går kvar upp på mig igen. Det är nu i sommar fra ja, det är sin sjuk. Ja. Alltså levna alltså till fyra lever. Här är en familjeleva, barnaleva och så ungdomsleva och så är det så outreach i Nuuk här som Öllbötterna som har velat leva, de kommer till samkomna här och så har man spöl och en andakt och synk samman. Och det är rätt hundraligt. Men det alltid är, det blir ofta, alltså det blir, ja, familjelevan blir vara, det klarar ordna sig själva utan att vi kommer ta. Men så det börjar faktiskt 12 juli. Ta börjar barnalevan. Och ja, det är extremt gott affärer, alltså jag husker om hur gott det är att sucha, hur bötterna är glada för att sucha att folk, att onkel tog med att vara viktig. Och det är vi, här är förstått, inte livet att man kan vara benchen, alltså även också benchen är närför. Det är ting som, Grönland, det är också, dansk och grönlängst, är du nästan kvörste. Och Grönland är, alltså här är det också sort, hur ser man, orla först. Nej, jag ska förklara. Orla sort. Tors fiskar och ja, där. Det förska där. Jag vet inte är på halver så det sort och jag har ju arva till. Det synd skilta, damisk fisk. Så det var synd sort. Jag visste inte stäna med. Jag visste inte jag ville inte eller Simon. Jag visste om jag skulle färra till. Jag visste inte vad jag kunde göra. Men bara att kunna vara där, alltid, det gör det mån, alltså jag var lojare än affär och då bara kunna vara vitt av mån. Det gör mån att ta lov. Bara att är, ja, är vi en person, eller det får jag säga, virdan, eller säga. Ja. Jag är redan inte att säga, men nu får bara allt ut, så. Ja. Så om det är hoa affära, please, kontakta onkel med eller onkel Sofus Gregersen, Paben Cha, sådant, vad skilda Esther Gregersen. Ja. Du kan kontakta henne eller Paben känner eller mer eller onkel Anders som ni känner i Grönland. Och jag huskar om Arn, vi sjunger en sång om skilda i Bursnäcktoy. Vi brukar sjunga en sång som är här är det, eller sen med Charin Godsen. Och jag huskar att här och sjukliga gå mynd på kvui vi ska få på en mata till ett dam Gustav Sanchen fortäller i Atlas Sanchen allt i början basically Atlas Sanchen är bara god tours highlover och tillsammans och Jesajas han skriver att han tar sig bara om kapen fyller allt rum och det handlar bara allt om god och så där god säger hur ska jag sända så säger han här är det sänd med kvui till att han säger hur ska god är alltså och jag har alltid bara, ja. Så jag hoppas att alla har det här. Har det här tog inte känslan, men tog viljan på en måte. Att god, här är jag sänd med. Jag vill lusta ett kall. Okej, jag har inte glömt något. Jag hoppas. Har vi glömt något? Grönländarna? Yes, därför. Så ja. Men jag tar sig om att jag visste inte att jag skulle göra. Här levnar. Men jag halte att god vårdsmär, eller att det kunde vara brukt på en måte.
Och till vi ett video som jag gör, eller vi gör det gott, hjälpt mig. Jag tror inte jag är ärna för det. Jag vill bara säga att du kan brukas ösne. Men ja, här är ett video. Yes. Ja, Grönland är fantastiskt. Så ja, Miriam Paulsen hon förklarar om Sur Grönland är här. Och Norr Grönland. Ja. Och jag syns bara hugg som tar sommarferierna som att alla att täcka sommar vara mest av tillsammans för herran kan det ja så om det är Sarepta eller Grönland eller wherever alltså till samkom Chadigon till en ja det kommer det inte ja cool jag köpte av det då ja vi är bara länge ut då möter i morgon ja tid morgonmöte tackar låta brevbroding ta vi klockan 11 morgon mimet ja, mimet är så klart 12 och till folk i öllon aldersbölkon. Mega cool. Ja. Cool. Så där. Ja. Och så vill jag förklara. Evangelisk möte vi i morgon. Och som sitter så är det unga som skivar 4. Och där vill jag 2 vittsporar. Och så kommer onkel också insla. Onkel Trooper. Hade jag skittat av. Yes. Ja. Ur Indonesia. Det var spännande. Tar vi omtrövne
livande trygg, så tar sig det lika som Endan, ett punkt. se det enda av støvnene, ja, nettopp. Og så til bare komma, ta brevsporer fra Hans Elmar, Paulsen, Levi. og yours truly, og ja, hva er det andre for å si? Så om du Å ja, Hans Elmar ganger Ketron, så nu har vi lika som the whole shebang. Ja, nu er det Estringar, Soringar, Hanarmen, og så enda vi toppar vi vannsøringen. Det er crazy. Cool. Så kom i morgen fra Ajan. Och så om du vill veta mer så kan du få in på Facebook och Instagram tja Unge Ebenezer. Och här vet jag så lägger ut om möte i morgon. Yes. Cool. Så vi ser oss da, men kväll du kommer ända in, eller kväll du kommer ända här nere i Ebenezer. Men nu får jag vidare till Åbyhus. Ja, här är ett hus och alla var Anders Paule och Dora och Jag manglar ett har man klart på. Okej. Ja. Här är familjen. Någonstans familjen. Så tar vi ja. Så säkert Andreas någonstans. Tar vi ja. Födden Johannes Paul någonstans. Så vi så från den jar. Så whoop whoop är några adresser. Ja. Annars så får Fjällskulla 13. vi får lägga ut story Instagram. Ja, det kommer en story Instagram. Så jag säger över dit. Eller morgon. Eller bäge. Cool. Och här är en cool ruta till tikon. Smish vidare grejer. Att det bara för marsnages vägen. Bara för marsnages vägen tid. Bara för glaser, bara för bonus. Ja. Perfekt. Vidare. Och här huset. Ett vägurshus. Och en trampolin i alltid. Klasse. Det är ja. Ja. Klasse. Tack för kvalitet. Tack. Så just. Vi suggest.